Fråga om hon har en osthyvel hemma. Fråga det, Nils. Mm-hmm. Har hon en osthyvel hemma? Om jag har? Nej, om hon har. Det har hon. Det vet jag. Oh. Jag har varit där. Va? Ja. Ja, men det är Goblin Invasion här. Hur fan ska jag dansa då? Det är du som är inspektör här, det är du som kan regndansa. Nej, jag är publiken. Vad vill publiken se då? Jag ska ekta dig dansa fint medan jag käkar rostad lök. Jag har också rostad lök. Dörren är borta. Hur fan är ju regndansa man? Fuck, jag står in i stod. Oj. Men oh my god. Vi skopar runt lite här så. Det är lugnt, jag flyger bara in. Nej. Vad gör du? Va? Fuck, Robby. Vad gör ni? Nej. What they doing, my man? Oh my god, jag doppar grunnen av fucking Theo. Fan. Min motorcykel har lyst ur mappen. Jag är inte sist. På något sätt kom inte Robin sist. Alltså, Robin. Oh. Jag och Oliver, vi ollar hennes kudde. Vad bra. Det måste ju väl. Fast du kan suga en koballe. Not too big for me. Vad fan kan du suga då? I don't know. Din egna kuk. Not too big. Because it's too small. Too fucking big. No. Enormous. It's really freaking small. Nah, enormous. But... I don't think so. Too fucking enormous. Hypa inte upp dig själv nu. Nej, yeah, man. It's too fucking big. Hur sprängde han inte det? För den här killstilen. Ja, så bra! Nej, så fick han bort den också. Ah, ja. Okej, vill de boosta bollen det hållet? Sure, då kör vi! Om den där går in. Du och jag. Oh my god. Kolla. Oh my god. Det var nog bland de snyggaste målen jag sett i det här spelet. Bara kör ihop på bollen. Mm.